Välkomna allihopa till nästa pass där vi pratar nu ett tag om Sambi specifikt. Eh, vad är syftet med Identitets och behörighetsfederationen Sambi kan man fråga sig. Ja, det är ju att det ska vara enkelt och säkert för användarna. Man ska kunna använda det för single sign-on. Det är en viktig funktion. Det ska vara standardiserat, det ska vara lätt att skruva in. Man ska kunna få tillgång till paketlösningar och hyllprodukter på marknaden. Det ska vara öppet, alltså som lösning ska den vara öppen så att man kan tänka sig nya aktörer välkomna in till exempel, bara de jobbar tillräckligt säkert. Och då kan man fråga sig om det kommer nya aktörer eller ja, det tillkommer nya aktörer. Vad krävs egentligen för att bli betrodd inom Sambi? Och en av de sakerna som krävs då det är att man jobbar på ett strukturerat sätt med sitt säkerhetsarbete. Det är bland annat genom det som man skapar tillit utöver alltså att tekniken behöver vara säker. Och vi som jobbar med Sambi på Internetstiftelsen vi får ju ofta frågan dels vad det är Sambi, men också att det är lite svårt att förstå det här med tillitskraven och varför det är det en massa försteg innan man egentligen får bli medlem. Och Då tänkte vi nu att vi ska ta det konkret i två pusselbitar. Och så får ni alla höra här. Det här är ju första gången vi kör det här som ett seminariespår på Internetdagarna, SAMBI och e-hälsa. Så då gör vi en grundlig genomgång här av hur man ska jobba med, sitt, med tillit. helt enkelt. Så då först av allt vill jag hälsa Staffan Hagnell Forskning och utvecklingschef på Internetstiftelsen. Välkommen upp! Du är tillika min chef. Mm. Men nu ska du få berätta för alla hur ska man jobba med ett strukturerat säkerhetsarbete och med tillit? Okej, okay, tack! Ja, Staffan Hagnell, jag har jobbat med Zambi sedan det tillkom då, och också med skolfederation. Och nu på förmiddagen så pratade jag så lite om bakgrund, vad, hur Zambi tillkom och så, här, så det behöver jag inte ta en gång till. Men kan man säga att när vi väl gick i produktion 2015 så var det väldigt tydligt att det var två olika saker som producerades. Det ena var den tekniska federationen med biljetter och SAMEL och sådana saker. Och det andra var att ett säkerhetsarbete, tillgänglighetsgranskningstjänst redan från början. Och de två finns där också nu när vi pratar i hälsomyndighetens arbete som två olika tjänster egentligen. Båda ligger då under SAMBI. Nu uh, ska vi se om jag klarar av det här. Så. Uh, tittar man då från när Zambi tillkom från början, 2012, så var det en förstudierapport. Och den pekar på två saker som var väldigt viktiga i sammanhanget och har varit vägledande för, för Zambi. Den första, att skapa tillit till elektroniska identiteter som används över organisationsgränserna. Så att det här är ju tjänstelegitimation, det är inte bara att man har personligt inloggad utan att man också bär med sig vilken organisation man jobbar för och vilken roll man har i, i den organisationen. Då. Och att det finns en tillit till den här identiteten då man skickar över organisationsgränserna. Och varför? Jo, ja, för att informationsägaren ska kunna lita på dem de släpper in i sina system. Lite mer konkret kan man väl säga att det som Sambi då gör, det är, att det är uppbyggt kring den här tekniska tjänsten och den tekniska tjänsten är att man skickar ett intyg när man vill logga in i en e-tjänst någon annanstans. Och den som skickar det här intyget är då den organisation man kommer ifrån, som är ansvarig för att skicka iväg det här. Och man kan säga att ja, vad tjänsten går ut på, den här tekniska tjänst, det är att den parten som tar emot det här intyget, som vi kallar för tjänsteleverantören, den ska kunna lita på att användaren, som ytterst finns bakom det här, den representerar eh, användarorganisationen, så den är en representant för användarorganisationen det här kommer ifrån. Och den ska också kunna lita på att rollen som anges eh, är korrekt. Det är det som man vill lita på. Det är alltid svårt att prata vad är det för skop egentligen när man pratar en sån här sak. Ska man lita på allt? Nej, det här är egentligen det tekniska, det man litar på. Sen har samtidigt Sambi sagt hela tiden att vi måste också se den andra sidan av det här. Den som skickar iväg intyget, den måste kunna lita på att den man skickar det till, det är en tjänst med en behör, ett behörighetssystem som fungerar och att de här inloggningsuppgifterna jag skickar iväg också hanteras då korrekt. Man kan säga att det viktiga här är väl patientuppgifterna. Ja, Absolut, men Zambi löser inte allt, utan det är det här som är zambi att jobba just med Identity and Access Management, inloggningsdelen av tilliten. För att komma vidare i den här tillitsgranskningstjänsten, då, så har vi behövt göra lite olika paketeringar. Dels en tillitsgranskning för den sidan som skickar iväg intygen, och dels en för den som konsumerar intygen, använda användarorganisationen respektive tjänsteleverantören. Sen har nu sambombud fått en väldigt framträdande roll här och sambombudet är någon man måste lita på som kan förmedla de, eh, medlemmar in till Sambi. Så det har fått en speciell granskning. Och sen har vi en fjärde kategori där att det finns många tjänster eh, som används av många. Eh, i deras HSA-katalog till exempel, som då kan agera som en underleverantör för andra. Så de fyra olika typerna av granskningar Använder vi? Eller har vi, ska jag säga. Och dyker man ner i en av de här, man tittar på den här användarorganisation. Vad är det för något egentligen man ska titta på? Ja, för att man ska kunna skicka iväg intyget och lita på det här intyget så måste det finnas en del funktioner. Och de tre funktionerna som finns, som vi ser, det är att det ska finnas en pålitlig e-legitimation. Man måste ha katalog, man måste ha rollerna i någon form av katalog, så attributkatalog måste finnas någonstans. Och sen är det den som utfärdar själva biljetten då, som heter identitetsintygsutgivare, eller IdP kort och gott. Och mappar man det här mot tillitsgranskning kan man säga att ja, då har vi de tre funktionerna som ska granskas. Alltså e-legitimation, attribututgivare och identitetsintygsutgivarfunktionen som ska granskas för medlemmar. Och de där brukar vara ganska rakt fram egentligen. Det är tekniska funktioner vi pratar om. E-legitimation, där kan vi falla tillbaka till E-legitimationsnämnden, nuvarande DIGGs eh, regelverk och godkännande. Attribututgivare, själva kataloger, ja den är faktiskt väldigt viktig. Eh, och eh, vi vet att många kommuner inte minst vill sätta upp sina egna kataloger. Även apoteksaktörer eh, och annat. Och det är där man då har de här rollerna och på något sätt måste man granska det. Men sen har vi då ytterligare en sak som är oerhört viktig i sammanhanget. Det är inte att det bara är tre tekniska funktioner som ska granskas, utan att man har någon form av säkerhetsarbete i sin organisation. Det här kravet på säkerhetsarbete, det är generellt, det gäller för alla de här rollerna, för både tjänsteleverantör och för användarorganisation. Och jag skulle nog säga att tittar man på de fyra olika granskningarna som finns, tittar man i SAMBIS tillitsramverk så står de under olika kapitel. Så är det här första kravet som ställer till mest huvudbry för många. Och varför? Jo, ett säkerhetsarbete eller strukturerat säkerhetsarbete. Väldigt snabbt så kommer man in på någon form av LIS, ledningssystem för informationssäkerhet. Ska vi ha ett sådant eller inte? Sambi har valt att säga strukturerat säkerhetsarbete, inte säga LIS, ISÖ 27001. Men å andra sidan, jag känner inte till så många andra standarder för strukturerat säkerhetsarbete än just den standarden. Men ni ska kunna påvisa någon form av strukturerat säkerhetsarbete och det där brukar då Falla lite olika jord. En del har kommit igång med LIS-arbete. och säger att visst, vi har det på hyllan, här får ni. Det omfattar också vår IAM-hantering, så att det passar alldeles utmärkt för sambit. Tittar man på många driftsleverantörer så är de godkända för LIS i att de vet i upphandlingar annat att det här är sådana krav som kommer. Men tittar man på många organisationer ser det också som så att man har inte kommit igång med LIS-arbetet, oavsett om man ska ha det eller inte. Så har man lyckats undvika det här och man blir väldigt nervös på det här för att man tror då att det ska vara ett väldigt stort arbete. Nu så brukar vi vara väldigt snabba med att säga att för Zambis del så är det inte som så att ni behöver införa ett LIS för hela er organisation, utan det som Zambi är intresserad av det är det som är Zambis Goop det vill säga identitet och behörighetshanteringen ute hos er. Och är det som så att ni inte har kommit igång med ett säkerhetsarbete, ser det här som ett utmärkt exempel. ett avgränsat område som ni ska ha ett säkerhetsarbete för. Och går man då in i det här SAMBIs tillitsramverk så är det just kravet A3 som säger det här. Och det är där mycket av arbetet blir för de som ansöker och inte har kommit igång. Och ISO 27001, den säger, det är ett väldigt tjockt dokument som säger väldigt mycket. Och då säger väl Zambia att ja, ja, men kärnan i det, det vill vi se att det finns implementerat. Och kärnan i ett strukturerat säkerhetsarbete, det är att det är riskbaserat, det vill säga ni ska börja med en riskanalys för det här området vi nu pratar om. Eh, ni ska ha. Ni ska ha ett ledningssystem. Vad är ett ledningssystem? Ja, det är ett antal policydokument som beskriver hur, man... hur säkerhet säkerhetsarbetet ska bedrivas. Ni ska ha internrevision och ni ska ha en förbättringsplan. Förbättringsplanen faller lite ut från riskanalysen. Man identifierar ett antal säkerhetsrisker. LIS är egentligen ganska frikostigt på så sätt att den säger att allt är inte tipptopp utan vi ska prioritera. Vi ska ta ut det som vi ser som de största riskerna. De ska vi ha ett förbättringsplan för, säger LIS och det är det som den här internrevisionen ska granska. Internrevision betyder att någon, inte de som jobbar i samma team, men kanske på en annan avdelning, tittar över och ser. Gör vi verkligen det vi säger vi ska göra i vårt förbättringsarbete? Och ledningssystem som sagt, sammanhållen mängd dokument med eh, riktlinjer för hur man ska jobba med sitt säkerhet. Så att det där är väl det som jag upplever att de som inte har kommit igång, där har vi ett problem. Det är också för små aktörer som då eh, stöter på det här kravet på LIS. Också många kommuner som vi har pratat med, eh, mindre kommun, kanske tolv stycken, Sjuksköterskor som nu jobbar med omsorgen som får det här LIS i knät. Visst, det är ganska naturligt det man ska göra. Det står väldigt redigt skrivet på MSBs sidor. Men vem sjutton har tid att läsa alla de här instruktionerna? Så att insteget att sätta sig in i allt det här arbetet med vad ett LIS är, är då omfattande. Så det har vi fått jobba en hel del med och vi kommer tillbaka lite till det här med LIS. Det var också inne här på förmiddagen att vi måste ju ha en rimlig ambition i vårt arbete. Man kan ju vilja lägga på hur mycket säkerhetskrav som helst. Men just den här rimligheten i arbetet, hur kan vi uppnå det? Och där har väl vi tänkt som så hela tiden här att vi måste vara noga med att återanvända så mycket arbete som möjligt. Så från början så sa vi så här att vi ska ha något som heter underleverantör. Man ska inte behöva sätta upp de här rollerna själv, utan man ska kunna peka på någon som redan har gjort jobbet. Däremot, krav på säkerhetsarbete ligger fortfarande kvar i den egna organisationen. Vi märkte att det räckte inte. Rollen sambeombud tillfördes tillfördes nu i produktion, och Svensk identitet kommer berätta lite mer om det. Och roll, det är att packa ihop allt det här, göra det ännu lättare, och också bistå i säkerhetsarbetet. Men där är en distinktion. Kravet på säkerhetsarbetet är fortfarande använda organisationen. Det kan man aldrig outsourca, men däremot att få hjälp med det här. Och vi ser fortfarande att för små aktörer så kan det här vara jobbigt att gå till ett ombud. Så därför diskuteras det nu att hitta en nivå till i det hela. Och det är att låta någon företräda en annan. Och vi pratar typiskt om kanske då att journalsystemsleverantör som vill eh, företräda sina privatpraktiserade läkare eller om det, eh, om det är veterinärer eller vem det är man ska företräda. Och kravet för att få göra det då, det är att man verkligen kan juridiskt företräda den organisationsenheten som ligger under den, som alltså är ett annat bolag egentligen. Att man också kan se till att man har ett sammanhållet säkerhetsarbete, att man implementerar det för alla underliggande organisationer och att man då har rätt att agera för den i händelse av en incident med identiteter. Så att återanvända <coughs> gjorda arbeten har varit en viktig del för oss. Jag ser att du står upp, Eva, så att jag antar att det börjar närma sig. Och tittar vi där vi står nu, så det vi vill göra framöver 2019 det vill jag just att titta ytterligare på det här med sambonbud och se till att få upp fler sambonbud och effektivisera det. Sambonbudet blir en väldigt viktig roll i det här och också det här gruppkonceptet att någon kan företräda någon annan det känns som viktigt att få på plats, inte minst för små aktörer. Då. Vi tittar på tillitsramverket och ser att vi tror fortsatt att den ska vara på en hög nivå, men att det behöver kompletteras med checklister, mer information, mer underlag för de som ska jobba med det här. Det som man verkligen kan dra nytta av det här och förbättra sin säkerhet. Och vi tror också att det är jätteviktigt att man tittar på andra säkerhetskrav som säljs av andra aktörer. Inte nödvändigtvis bara för inloggning utan för andra, annan IT-hantering i stort så att vi inte hamnar i flera olika tillitsramverk. Ibland så uppfattas det som jobbigt att det finns flera federationer, men jag skulle säga att det som verkligen är jobbigt är om det finns flera olika tillitsramverk som i stort sett säger samma sak som då den som ska vara medlem måste processa och göra om arbetet så att egentligen kunna lita på olika sådana här tillitsramverk. Så att det är väl några av de sakerna vi ser nu som väldigt viktig för 2019. Tack så mycket Staffan! Eh, är det någon som har någon fråga? Då har jag en fråga. Var kan man läsa om det här och, och vad som händer framöver? Ja, det går ju alldeles utmärkt på sambi.se och naturligtvis också eh, abonnera på Sambis nyhetsbrev som ni också hittar på sambi.se. Då vet ni alla. Tack så mycket! Tack!